Som teaterdirektör är det mig ett sant nöje att tillsammans med min kära hustru få välkomna er till kvällens unika föreställning som framförs av vårt resande teatersällskap Läkarna! Inspirera, penetrera, stoltsera, skrodera, referera, konfrontera och presentera sagan om den danska prinsessan Kristina Leonora. Dotter till Christian den fjärde och hans sedermera förskjutna gemål, Kirsten Munk. Låt oss utan dröjsmål bege oss till Danmark och taga del av den spännande berättelsen om Leonoras dramatiska liv tillsammans med sin minst sagt äventyrliga... Föreställningen kan börja! Som många kvinnors hjärta vann på Kirsten Munk. Han gick dock bet, den bruden blankt i honom sket. Men Kirsten gjorde dock så fick för den trakens son och fick för snöra till. Som alla dog, nu hade källingen fått nog. Hon tog sin pick och pack och drog för kungens misstro fanns där fjol. Tåla kunde dess väg, hans hjärta ropa och skrek. Och så var stolthet nu han led, och nederlaget hoppdes väg. En älsklig stötter hade han med bildning, skönhet, elegans. Hon blev en dag av värld och rang, på många min och dock hon sprang. Vi har inte ens regeringsparti! Men sannan i nog vive att han var annorlunda. Han varade satans riksrådet hade låtit mig knäppa svenskarna på näsan. Mina vänner och svaga. Som min fröken säkert redan vet har jag kommit för att anhålla om fröken Leonoras hand. Thank you.
Han har honom på företräde och lämnar en mycket angelägen.
mig många goda råd. Varför har jag inte följt dem? För länge sedan borde jag förstått att han var den klokaste av er alla. Men inte jag kunde lita på. Men, ers majestät! Hit du, Karlsson! Så försöker du skulda dig. Nattmössa. Har du skött politiken? Ja. Underhållet till Sosta. Vart har det tagit dig? Nu när kriget står för dörren. Det här är underhållet. Flotta mot. Nu kommer jag ta er. Ni kan inte ta om kåket så länge. Det är så romantiskt. Det är så spännande med kriget. Det är det jag berättar. Det är väldigt kort. Kungen begav sig ut i kriget och förlorade mot svenskarna och holländarna som anslutit sig till svenskarna. På kuppen förlorade han sitt ena öga. Det var en enögd och bruten man som drogs tillbaka för att slicka sina sår. Han insåg nu att han inte skulle orka att kämpa längre än Leonora med i närmaste kungligt följe. Tjänare, skrivare, vänner och Corfitz älskarinna. Pappa. Fru Marianne, gift med borgmästare Köpenhamn. Så beger de sig på ambassad till Frankrike och Holland. Syftet var att sluta pakter och ställa Danmark i en bättre dag i Europa. Vad sa du? Har han älskarinna med på ensam? Leonora var nämligen opasslig och födde en son mitt på resan. Men vad sa den där Marians man om att hon följde med som älskarinna på resan? Du, det var inte första gången. Och den stackaren, han dog av sorg. Men låt oss nu gå vidare och se vad de hade för sig i Frankrike. Sofia Amalia börjar sin maktkamp för fred på tronen.
föregångar också skulle kunna vara också min far. Därför äktade han också Kirsten Munk. Kungen och drottningen lät sig överdådigt krönas. Kvinnans list och hat står mannen sig flat. Nu blåser det till kuling och Kofitz blir en fuling. Nu går det inte längre när andrummet blir trängre. Kung Fredrik är nu såld och het i drottningens val. Nu måste Kofitz deklarera för resepengar skatt med mera. Över slikt han sig förfasar och i
Jag måste betala mer för mor, barn. Läs!
Nordics det här och jag trädde nu fram till alls. Eftersom Kristen Ulfeldt lyckats fly för mörka skuggor över Karit Ulfeldt som blev anklagad för att ligga bakom mordet. Ingenting kunde visas, men kungen lät efterlysa korset till hela Europa. Man ska på pris av hans huvud. Så där de ett skott och spelade stod i vägtidningarna. Korit som syns i öppnens allvar flydde tillsammans med sina barn. Gång efter gång i debatten nästan inte blev erkända. När det kom tillbaka till Schweiz var Korit svårt kung. Och tråga på allt fick han läsa i en tidning att hans hustru blivit arresterad i går och fört till Köpenhamn med ett dansk skepp. Kung Karl England såg ut med ett tillfälle bland sin skulder och lyckade där hemma och mörka bland sin skulder. Eller rättare sagt, till drottningen. Låt oss hälsa er, madame, att han har starkare orsaker och huff, giltiga skäl att fängsla. Ni kommer senare att få besked om dessa. Jag beklagar att sådana orsaker finns, men förmodar att de ej är av djupare grund än att de kan förklaras när jag får veta vilka de är och kan försvara. Ja, jag skulle få tillfälle att försvara er, madame. Följde ni er make på hans senaste resa i Frankrike? Ja. Vad gjorde ni i Frankrike? Vi reste till Paris för att ge våra barn en upplevelse av den stora världen. Vi besökte kung Ludvigs hov och presenterade vår nu giftasvuxna dotter. Samt undersökte möjligheterna för våra söner att studera i Paris. Er make har erbjudit en främmande man till Danmarks rike. Tillhör Danmarks rike min man? Skulle han kunna ge bort Danmark? Ni goda herrar, känner alla min man? Ni vet att han alltid varit ansedd för att vara en man av förstånd. Och jag kan försäkra. Of sorrow and nerve.
drottningens stora porträtt. Thank you.
Det är Åsild, Gunnlöf, Kristina och Danuta.